Välkomna till kanalen, jag heter Max Willman, tidigare stridspilot på JAS 39 Gripen och idag ska vi titta på cockpiten på en kanadensisk CF-18 HORNET. Häng med. Och det är alltså Captain, nu tappar jag bort vad han hette, Captain Dan DeLucci som förevisar cockpiten på en CF-18. Och en CF-18 är ju allt väsentligt som en vanlig F-18. Alltså den gamla varianten av F-18. Och Kanada har ju uppgraderat den så att den i allt väsentligt motsvarar då F-18 C och D-standard. Alltså C är en enkelsitsiga och D är en tvåsitsiga. Så väldigt likt till exempel det som US Navy använder. Och vi ska hoppa in här. At first glance, I think a lot of people think the cockpit's really small. Actually, in comparison with a lot of jets and jet trainers, it's pretty roomy actually. The thing is that they're made so that you have everything at your reach, and there's still a bit of storage and stuff. So we have kind of a lot of a... Och han pratar om storleken på cockpiten där. I allt väsentligt så är den ju betydligt större inuti än vad en JAS 39 är. Men precis som JAS 39, han pratar om det, att man har alltid sin at your reach, det vill säga att man vill inte behöva sträcka sig och hålla på och leta efter knappar, utan man vill lära sig vad knapparna är och sen ska man kunna trycka på dem utan att så att säga titta ner lite kort. Our switches on either side, our displays, and then our heads-up display as well. Radios, and then your standard kind of backup instruments, and then... Ja, väldigt lite JAS 39, skärmarna är lite mindre, annars har ju JASen också de här 3 stycken lite större skärmarna med radion rakt fram. Och sen så har ju Horneten då nödinstrument, riktiga sådana. Det finns inte i JAS 39 utan det är inbyggt i skärmarna i en egen logik. Your engine instruments and your fuel gauge as well. Okay. So I guess so we have an oxygen gauge in the back. You may not be able to see it. An oxygen switch. Some of our volume controls. Whether it be for different radios or intercom and stuff. Väldigt likt JAS 39. The main 2 things they say is like to have 2 hands, so one hand for the throttle, one hand for the control column. Det är samma sak på alla moderna stridsflyg. And the throttle, you have I guess like the ability to manipulate the screens, to trim your aircraft, so you got your standard, I guess hands-free or like close by trim switch. Ja, och det finns ju ingen trim på JAS 39 utan det sköts ju av datorn själv så att säga. Annars är det ju det som man pratar om HOTAS, som står för Hands on Throttle and Stick. Det vill säga att i grunden ska du kunna göra de mesta knapptryckningarna genom att hålla en hand på styrspaken och en hand på gasen. Sen ibland behöver man gå fram och jobba med radio med skärmarna, men i grunden ska man kunna hålla en hand på spaken och på gasen. And then your weapon release and your gun trigger switch. And then on the throttle, you have kind of like a mouse for your screens up here. Ja, en liten joystick på spaken. Your different radio controls. So in order to speak on one of the radios, you can just push a switch up or down, and then you get the number 1 or number 2 radio. Okay. We have our ID light on there as well. So basically, like, you have a lot of ability to just fly with your hand on the control column and the throttle, and still be able to do what you have to do in order to accomplish mission. And that's called HOTAS, right? Hands-on throttle and stick? That's right. Right on. Cool. Oh. And then, so, your right side, so it's 2 engines, so we got 2 generators, the battery gauge, hydraulics, radalt indicator, your temperature control, or your cabin air controls on the right, radar, INS, GPS, and then your forward-looking infrared sniper pod. And then with all that, so you turn all that on, and then you might have to program some of it with screens. You'll probably align your INS and then your GPS, and then kind of off to the races. You talked about a bit about starting? Yeah. Talk me through the startup. Ja, och det är som sagt det är väldigt likt JAS 39. Man har ett INS, alltså ett system som kan navigera utan GPS, alltså en inbyggd med massa olika gyron. Som man säger här startar vi, och sen så kan det systemet hjälpa till att hålla koll på var du är utifrån hur flygplanet rör sig och så vidare i luften. Och det är ju ifall GPSen då är sönder, trasig då, eller att den är utstörd helt enkelt. Och det verkar vara precis samma. We have an APU auxiliary power unit, so you're going to turn that on generally, and then that provides the power to turn the compressor in order to get it up to a speed where
Och det är precis samma sak på JAS 39. Man har en system som drar igång och gör att man kan få snurr på motorn då. Så man startar inte motorn direkt. Get your ATIS as per normal, and then whatever mission specific programming you're going to do, whether it be entering waypoints or programming your weapons or any of that stuff. And then after that, so it's a pretty quick start as long as everything goes according to plan, and then you're off to the races. So when you see an F-18 starting up and it's sitting on the ground for a fair amount of time, well, I guess that's all relative, but is that typically like the IMU all lining up? Yeah, I mean, it might only take 5 minutes, and we can get the aircraft going pretty quick. If you see it on the ground for any longer, a lot of times, say you have to be at a specific point at a certain time, you might give yourself more time in case you have to troubleshoot any anomalies. Och det är ju samma sak, det han pratar om det är att ifall det är någon som står bara med motorn igång och inte liksom taxar ut, så kan det ju vara att man har en viss tid, man behöver vara i ett målområde, släppa en bomb, eller man ska, ja, allting är ju grundat på att man är på rätt plats vid rätt tid. Då vill man ha lite marginaler ifall man får något problem, man måste så att säga starta om flygmaskiner eller man kanske måste byta flygmaskin. Och därför så vill man ju starta upp så att man har gott om tid på sig. Or any of your systems anomalies as well. A lot of times we'll have our ground crew with us. Like I said with the walk around, that if they found that their hydraulic fluid, for instance, was low, they'd actually be able to fill it up with the engines running. So they'll do that as part of their checks. So I think generally it just depends, kind of the mission, depends the timing. For me, for the demo, you'll see the starts a little bit quicker in order to save some fuel, because they were pretty fuel critical in order to accomplish the whole demo sequence. Right. So we'll try to keep that as short as possible to save the fuel for the show. Right, gotcha. Okay, describe to me the different screens that you have in front. What do they serve to function as? What do they do? I think everyone has their own personal preference, but you can actually put whatever you want on whichever screen. Okay. So it doesn't matter where you put them per se. There is some techniques out there. For me, like I like to have my movie map on the bottom screen, and then maybe my stores or my infrared or my sniper page, and usually the radar is not going to be on your right. Okay. And then the heads-up display is always on, right? But as a modernized fighter, you're also able to wear a genomgång helmet, right? That's right. So we have our HUD, so that gives us a lot of our flying, outputs or instrument outputs right up front, so you're able to keep flying, keep looking outside, and have the information you need to stay level, to know your airspeed, to know your altitude. With the genomgångs, you have a lot of the same functionality in your helmet, so now you can be looking around and still have that. Genomgång är ju alltså det amerikanska hjälmsiktet kan man säga, och då får man alltså en presentation i det glaset du fäller ner framför ögonen, så att säga. Det är ju det svarta eller det genomskinliga visiret, så har du information presenterat på det visiret. Det vill säga att med hudden så måste du titta igenom hudden för att få information, men som du har en sån här genomgång eller HMD som det heter i Sverige, så får du då den informationen även om du så att säga vrider ut huvudet åt höger eller uppåt eller neråt eller vad det nu är. Så du behöver inte hitta den informationen i hudden eller nere i cockpit. Och ytterligare en fördel med den här typen av system är ju att du kan slava då en IR-målsökare och även radarn och IRS-ten som de har på de här, eller din podd, till det här siktet. Du kan snabbt få den att peka på det du vill och då skjuta eller samla information väldigt snabbt. Information and some more available to you. Cool. Do you like flying with the genomgångs, or? I do. I find them more comfortable. They're a little heavier. I think I can hear better in them as well. So for the demo sequence, we don't use the genomgångs. We use our normal 190. But the genomgångs is a nice tool, especially for more tactical flying. Right. And you can. So if you've locked up on a target, like whether it be air to air or even if you're in air to ground mode. Looking out the cockpit window to the sides, the genomgångs will point out what you're focused on. Is that correct? Yeah, depending on how you set it up, but yeah, that's generally one of the benefits of the genomgångs. Yeah, right on. So if you were to be in air-to-air mode, how do you switch from air-to-air to air-to-ground in the F-18? Because it's a multi-role fighter, so... Yeah, I guess the easiest way would be our air-to-air and air-to-ground buttons up in the front here. Okay. That would be the one method to do that. Okay, that's probably the simplest. Is just push button and it just reconfigures the jet to be optimized to that role. You could also deselect it if you were more just traveling or transiting. Right. Ja, jag tror vi stannar där. Han pratar lite om
hur man byter då ifrån olika moder i flygplanet, och det är ju så att säga den här swing roll-delen där att man kan gå från jakt till attack till spaning med en knapptryckning. Sen pratas det också om någonting som heter omni-roll. Det pratar framförallt fransoserna om med rafalen där. Alltså att du kan vara både jakt och attack samtidigt till exempel. Och ja, hur man definierar det är väl så att säga, den definitionen är väl inte helt fastställd. Men JASen kan ju i alla fall göra alla roller, och det kan de flesta moderna stridsflygsystem idag, eftersom det är så pass dyrt med stridsflygplan vill man att de ska kunna göra så mycket som möjligt. Men det var en snabb genomgång av CF-18, väldigt lik F-18C, D-varianterna med uppvisningspiloten här. Och ja, väldigt mycket är ju likt JAS 39. Sen så är det ju då, förutom liksom hur det ser ut i Cockpit, så vill man ju också ha en smart logik i mjukvaran bakom, så att man får information presenterat på ett enkelt sätt och med så få knapptryckningar som möjligt när man behöver det. Och det är ju det som jobbas med i alla stridsflygplan då, F-35 och JAS 39 ERIC, hur man på ett bästa sätt kan presentera informationen. För oftast finns det ju mycket mer information än vad människan kan hantera. Men det var allt som jag hade för idag. Gör alla YouTube-grejer, gilla och prenumerera på videon. Skriv i kommentarsfältet här nere vad ni vill att jag ska reagera på näst, och fly safe till nästa gång.